Game Gamer. Hej, jag heter Frippe och jag brukar leka hemma hos Kastor. Idag ska vi sy och brodera och göra en massa andra roliga saker. Först ska du välja en maskot. Maskoten sparar allt du gör så att det finns kvar nästa gång du öppnar spelet. Frippe! Frippe! Har du sett mitt förkläde? Ja, där på hyllan. Nej, men det är ju alldeles för gammalt. Och trasigt är det också. Nej, jag måste nog sy ett nytt. Vill du hjälpa mig att sy ett nytt förkläde? I så fall kan du följa med till tvättstugan nu med en gång. Eller så kan du hjälpa mig lite senare, när du får lust. För här i Moster Signes syateljé finns det massor av kul saker att göra. Och i trädgården med. Det här är spararskåpet. Här kan du spara tygerna som du färgar i tvättstugan. Klicka på mig om du vill prova på att färga nu med en gång. Kan du färga kläder? Välj bland färgerna som står på hyllan och dra till den lilla luckan ovanpå tvättmaskin. Och färgmedlet hälls i maskinen. Du kan färga alla kläder i vilken färg du vill och använda flera färger för att blanda. Kom ihåg fixersaltet. Det gör så att färgen fastnar. Just det. Kom ihåg fixersaltet. Det gör så att färgen fastnar. Här ute i trädgården kan du hänga tvätt och spela badminton med Frippe. Hej, du kan väl hjälpa mig att hänga tvätten? Du måste hänga upp all tvätt med klädnyperna. Men akta dig för fåglarna, för de knycker klädnyper. Det går jättebra.
Nu är det klart. Nu kan du spela badminton med Frippe. Först till 15 vinner. Jag håller räkningen. Lycka till! Amen. Kom igen! Nej! Nej! Bra! Nej. Kom igen. Bra! Bra fångat! Oj då! Bra fångat! Bra! Amen. Bra! Aj, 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 aj! Heja på! Bra! Oj då! Åh nej, vi kan väl spela igen. Thank you.
Oj, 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 det blev alldeles för mycket tvättmedel. Nu får du hjälpa mig att torka upp med svampen. Så där, ja, tack för hjälpen. Ta lite mindre tvättmedel nästa gång. Ja, men du kan inte stryka innan du satt i kontakten. Klicka på strykjärnets sladd så byts bilden och du kan sätta i kontakten. Om du klickar på den lilla knappen på strykjärnet kan du ställa in rätt temperatur. När du vill sluta stryka måste du komma ihåg att dra ur kontakten. Så där ja. Nu ska jag bara hänga kläderna i moster Signes garderob. Här kan du göra ett alldeles eget lapptäcke. Välj först form på lappen och sedan det tyg du vill ha. Ovanför tygerna ser du vilken lapp du har valt.
kan du brodera med olika stygn och paljetter och knappar och pärlor och rosetter. Du kan se det du har valt att brodera med på den lilla vita lappen ovanför broderiet. Och sen kan du spara broderiet i sparakorgen. Mönsterboken, knutstygn, korsstygn, mönsterboken, mönsterboken, ja, duken har varit trasig alldeles för länge. Välj en fin lapp att laga den med. Det där blir bra. Det tror jag Castor kommer att gilla. Klicka för att hämta dina tyger i spararskåpet.
Duken blev ju jättefin när den blev lagad. Vad bra! Nu kan vi överraska Castor med att laga hans gamla kudde. Det där blir bra. Det tror jag Castor kommer att gilla. Nej, men vad bra. Har du lagat kudden? Hjälp mig att överraska Castor med att lappa jeansen med en fin lapp. Det där blev bra. Nej, men vad fint du har lagat jeansen. Här kan du göra maskeradkostymer till Castors släktingar. Om du vill prova kläderna på någon annan släkting, så klicka på fotografiet på byrån. Hej, jag har fått lov av moster Signe att göra precis vad jag vill med de här gamla kläderna.
Jag tänkte klippa till dem lite. Om du vill hjälpa mig så klicka på några av kläderna. Det är alldeles för många hjärtan tycker jag. Men kolla här då. Moster Signes jacka blev en lång rock på mig. En brottardräkt. Hur har den hamnat i moster Signes garderob? Aj, den här tröjan sticks. De här byxorna var säkert för långa på moster Signe också. Det här var moster Signes favoritnattlinne. Hon gillade spetsar och sånt. Det gör inte jag. Den här tröjan gillar jag, men det är nog konstigt med ärmarna. Den här gillar jag. Men vad stor den är. Välkommen till tvättstugan. Här kan man både tvätta, färga och stryka. Om du vill hjälpa mig att sy ett nytt förkläde, så börjar vi med att tvätta tyget så att det krymper. Förklädestyget ligger framför tvättmaskinen. Nu får du hjälpa mig att krympa tyget till mitt nya förkläde. Jaha, då har vi krympt tyget till mitt nya förkläde. Om du vill fortsätta att hjälpa mig med förklädet, så klicka på mig. För nu ska vi färga det. Och blått ska det bli. Tyget till mitt nya förkläde vill jag absolut ha blått. Kom ihåg fixersaltet. Det gör så att färgen fastnar. Just det.
Åh, vilken snygg blå färg. Det här blir bra. Om du vill fortsätta hjälpa Castor och stryka tyget så klicka på den gula hinken. Sätt i kontakten. Strykjärnet måste ju vara varmt. Ställ in värmen på det. Så där ja. Om du vill fortsätta att hjälpa mig med förklädet så klicka på mig. När du vill sluta stryka måste du komma ihåg att dra ur kontakten. Här bakom hänger ett mönster till ett förkläde. Nu ska jag rita ett eget mönster så att förklädet passar mig. Först måste jag veta hur stor jag är. Du kan väl mäta mig med måttbandet? Bra! Nu kan du ge mig pennan så ritar jag upp mönstret i min storlek. Om du vill hjälpa mig att nåla fast mönsterbitarna på tyget så klicka på mig. Jag ska bara klippa ut dem först. Så där ja. Nu har jag klippt ut mönsterbitarna. Lägg ut bitarna på tyget och nåla fast dem. Nu kan du klippa ut delarna.
Ge mig fickorna så syr jag en söm på dem med symaskin. Under tiden kan du vika in kanterna på tyget. Lägg fickorna och banden där de ska vara så trocklar vi fast dem sen. Nu kan du trockla fast alla delarna. Bra, nu syr vi färdigt mitt förkläde på symaskinen. Hjälp mig att ställa in en fin raksöm. Nej, det blev för långt. Oj då. Jag klipper av en bit. Ja. Jag tycker förklädet blev väldigt fint. Tack för hjälpen. Hej då, kom snart tillbaks.